Jag är lite trött. Alltså jag är så trött. Jag är så trött. Jag typ somnade när jag sa det. Alltså jag är så trött på en nivå som inte är acceptabel. Och det värsta är det va? Ja, det värsta som finns det är när folk bara jag är så trött. Men alltså jag är så trött. Jag vill typ gråta så trött jag är. Har det varit lite tufft för dig senaste tiden? Det har varit lite mycket. Nej, men jag sover inte så bra eller när jag är stressad så sover jag som en katt alltså. Så jag är väldigt trött. Du är också ljuskänslig och mitt emot vårt hus så är det en fasadbelysning som lyser in genom persiennerna. Nej men förlåt, kan vi prata om det på 2 sekunder? Det är alltså en byggnad som du sa utanför oss. Så har du fasadbelysning, heter det så? Belysning på en fasad. Jajamän. Varför är den här fasaden... Det är inte så att fasaden är upplyst utan det är lampor på fasaden riktade mot vårt hus. Mitt i natten, varför måste det vara tänt just där? Det är inte så att någon ska gå där. Det är ju skog bakom. Nej, jag vet inte. Varför? Alltså, jag förstår inte vad är vitsen med att ha lampa? Och så blir jag så här, är det bara jag i vårt lägenhetshus som tycker det här är jobbigt? Eller ska vi samlas och skicka en så här, namnunderskrift till kommunen eller någonting? Men sen är det lite intressant för jag har ju inga problem med det. Nej, jag stänger ögonlocken och sen är det svart liksom. Ja. Du är sån här... Du har väldigt sällan problem med någonting egentligen. Du har dina få... Nej, jag har visserligen mina problem men de är absolut inte så många som dina. Nej men jag fattar bara inte varför man ska ha en stark lampa som lyser på ett hus mitt i natten. Why? Nej. Alla saker med sjukhus, absolut, men det är skog alltså. Men varför är du så... Förutom den här jävla fasadbelysningen, varför är du så trött just nu? Vad händer i ditt liv? Du är så trött och smittad. Fuck. Du är så jävla sömnkänslig också. Ja men absolut, jag blir inte heller mindre sömnkänslig ju äldre jag blir. Men jag är ändå mer flexibel på så sätt. Ja. Jag kan sova 5-6 timmar och ha en kortare natt. Okej, det var typ 1 timme mindre än jag normalt sover. Ja, precis, men det kan man jag sova 4-5 timmar då utan att ha något problem att gå upp dagen efter. Sen är det klart det känns, men för dig är det så här, du blir nästan sjuk. Nej, jag blir sjuk. Ja. Ja. Och jag har varit halvsjuk i 2 dagar också. Jag har mått konstigt i 2 dagar med... Jag till och med fick en liten... nu slog jag till micken. Jag spydde lite här om dagen. I fredags? Nej, vad var det? Lördags? Ja. På kvällen. Jag bara, fan jag mår inte bra alltså. Det är något som är fel. Och så bara, jag måste gå och spy. Och så gick jag på toalett. Fick jag ursäkta om man får någon är känslig här. Fick jag så här en sur uppsättning så det kom lite. Det hände 2 gånger. Och man bara, vänta, vad fan var det? Och sen var det bra. Och så höll jag på så. Ja, nej men jag är... Ja. I don't know. Det är sömnkänsligheten. Du har inte berättat vad som händer annars. Men vadå? Alltså det händer inget speciellt. Jag är bara väldigt... Du är bara trött. Stressad. Och när jag är stressad har jag svårt att sova. Ja, men vad är du stressad över då? Livet, det har varit mycket bara. Mycket på alla fronter. Du repar inte för att du ska gigga i något annat land eller någonting? Ja, ju det också, men det är ju det är mitt jobb. Alltså, så här, det är ju en del av grejen. Alltså, men vissa kan ju anse att vi kanske har ett ganska intressant jobb och då kan det vara roligt att dela med sig om vad man gör för jobb. Har jag inte sagt att jag gör det just nu? Nej, har du? Jag tänker att alla vet vad jag gör hela tiden. Jag tror inte det. Nej, kanske inte. Nej, men nej, kanske inte. Har jag sagt det så ber jag om ursäkt. Då säger vi det igen. Jag hatar hoppas de förlåter dig. Men det finns inget jobb eller någon som upprepar sig. Nej, men jag ska åka till Indien på nyår och gigga. Dansa. Och det är mitt 3:e år jag gör detta. 3:e år du sviker mig på nyår. Ja. För att jag är bokad. Inte du. And I'm not. Nej, men så jag åker med ett gäng som jag åkt med innan och vi ska göra en ny show och nu repar vi intensivt inför den showen. Yes. Det sista repet i övermorgon. Ja, spännande. Så mycket koreografier i huvudet men det är ju liksom bara, det är inte det som stressar mig, men det är ju allt som är runt omkring också. Det är att det är mycket, att dagen har bara 24 timmar. And that's not enough. Nej, just nu är det faktiskt inte det. Så man är lite otillräcklig på alla plan och och så ska man prestera i det samtidigt och så tiden bara rinner iväg och jag behöver bara lite återhämtning och sova lite. Sen är allt bra. Och just nu vet jag inte när jag ska få det, men det blir bra. Det löser sig. Ja.
I januari brukar allting alltid lugna ner sig. Och då sitter vi där sen och längtar för att vi har... efter det här igen. Ja, men jag vet. Så dum i huvudet som man är. Ja, men just nu jag vet man är det stadiet man är så trött och så tom att när man säger att man ska göra någonting, vad den är, då blir det bara jobbigt. Om man typ såhär går ut med soporna och man bara jag orkar inte. Så det är liksom över bägaren liksom. Ja, jag fattar. Jag skulle behöva en helg. Nu är det måndag idag. Jag skulle fan behöva en vecka alltså. Men en helg får du. Ja, men jag behöver en helg. Jag behöver bara ta det lugnt lite. Sen tror jag det har mycket med också att det stora faktorn är att vi har flyttat. Och vi har det liksom är fett mycket som har hänt i vårt liv sedan tiden. Ja, och vi har inte ett komplett hem. Jag har ingenstans så. Det enda jag kan göra just nu är att jobba typ. Ja. Så jag sitter vid datorn hela tiden. Och däremellan springer på olika jobb. Och sen hem till datorn och jobbar. Det är inte så att jag lägger mig i soffan och chillar. Så jag tror också att man inte har den här trygga att komma hem till, för jag menar. Nej, exakt. Man lever fortfarande i flyttkartong. Jag tror det är också att så hade det varit som, för så sätt har vi ju inte mer jobb än vad vi brukar göra. Men vet du vad? Den här podden får inte handla om hur stressade vi är och trötta och sånt. För det har alla avsnitt handlat om, tycker jag. Det handlar bara om att jag är lite trött idag. Hur mår du? Vad händer? Jag mår bra. Ja. Mår fint. Du jobbade, nu kommer jag in på det igen då, men du gick hemifrån 08 i lördags. Ja. Och kom hem 05. Yes. För att du var på jobb, inte att du var ute och festade, utan du var på jobb. Ja, dubbelbokning. Jag gör ju en del filmuppdrag också. Dels då för Albatraus som vi varit ute och kört med i somras. Så då är jag med och kör content och kör livekamera under showen. Och sen gör jag lite andra filmjobb i allmänhet. Jag har ju ändå utrustningen och jag har kunskapen. Så varför inte nyttja det? Och då i lördags då hade jag en dubbelbokning. Så då var jag först iväg och filmade avslutning, så att säga, julshower, avslutningsshower för en dansskola. Och det var väl egentligen en hel dag bara det liksom. Bara det var från 10 till typ 19 kanske, något sånt. Sen efter det då åkte jag med Albatraus till Uppsala, för de skulle köra på något som heter Stockholms nation i Uppsala. Jag har aldrig varit där. Och det var bara det sjukaste jag skådat. Alltså tänk dig som ett amerikanskt frat house fast i Sverige. Ja, jag såg ju videos när du visade. Herregisses. Men och så tänker du att det är stekare istället. Alltså här, visst, det här var väl något speciellt för dem, men så här, alla var finklädda liksom, det var taxido nästan på, balklänningar på tjejerna och, taxido. Men vilket bidrog till att när Albatraus väl körde sen då så här, det var många som liksom bara stod och vet så här, du skulle vara lite för coola för att engagera sig med showen. Vi vet att du kan låtarna. Så ja, men det var riktigt sjuk upplevelse. Och ja, de gick ju inte på då först klockan 1 gick Albatraus på scen. Just det. Så ett set på en timma, jag filmar under setet, tar content åt dem. För den här gången var inte du med, för att det var mycket mindre scen än vad de brukar köra på. Jag brukar vara med och dansa. Så det är så missat det. Men det har vi sagt 1000 gånger. Jo, men om det kanske är någon här som bara, vadå, jag fattar inte. Albatraus är en grupp och du filmar och koreograferar och jag dansar och koreograferar. Ja, men det här har vi sagt 1000 gånger. Ja, men lite reminder. Men då får man börja från början om man inte hänger med. Jag kan inte berätta min Jag kan inte berätta min livsstory varje gång ifall någon hoppar in i mitten. Men ändå så upprepar vi ju trötta och stressade med. Det är du faktiskt. Du drog ur mig det. Du bara, berätta varför. Ja, men om vi inte går in på saker och ting, då har vi inget att snacka om. Vi kan gå in på samma sak. Det låter som att vi ett sådär offerkofta. Vi kanske kan, ni vill offerkoftan. Jag sitter här med en kofta faktiskt för jag fryser lite. Ja, nej, men så det var en lång arbetsdag, minst sagt. Ja, det var helt sjukt. Det jobbiga är att när man kommer hem så sent och går och lägger sig så här 6 på morgonen, det fuckar ju upp dagen efter, va? Och det är sånt, det är lite av hela anledningen varför jag inte dricker för tillfället liksom. Och nu fick jag ofrivilligt en sån natt ändå liksom. Absolut.
Men du drack ju inte, men du fick en sömnlös Exakt. natt. Du nästan dygnade. Jag fick ju samma bieffekter så att säga. Ja, precis. Men det som är så fascinerande då, jag gick upp 7, halv 8 på söndagen. Och du kom liksom hem 5, så jag tänkte om jag stänger dörren, vi har ju ett sovrum numera då, så jag kan stänga dörren. Men jag hade ändå såhär, jag gjorde lite frukost och tänkte, men du kommer ju vakna vid 9. Att så här, automatik, liksom, man kan inte bara sova. Så jag gjorde så här lite frukost, var andra advent, gjorde lite gröt, så här vörtbröd och lite lussekatter och ställde fram, och så bara märker att han kommer inte. Han planerar inte att komma på ett tag. Klockan blev 1 tror jag, när jag gick in och bara, jag måste klä på mig nu, för jag ska iväg. I'm sorry. Det är så fascinerande att du kunde bara, det spelar liksom ingen roll. Du kan få dina 8 timmar även om du går ner klockan 5. För hade jag gått klockan 5, då hade jag vaknat 9. För att då är det så här, kroppen känner av det liksom, att nu har du sovit för länge. Ja. Jag hade till och med kunnat vakna 7 för att kroppen är så här inställd på det. Men du är så här, doesn't matter, du skulle kunna sova hela dagen. När du är bakis dock, då kan du sova länge. Nej, då ligger jag och mår dåligt. Ja, jo, men du sover ju i. Jag sover som sämst när jag har druckit. Jag säger inte att du sover gott. Nej, men jag sover och ligger kvar för att jag kommit upp. Det är därför jag inte dricker heller så mycket. Ja. Men på tal om att jobba mycket och vara stressad och allting. Det har dykt upp en grej på TikTok på senaste tiden som har caught my attention. Och det är angående, folk har lite åsikter om influencers och huruvida... Vadå, det är ingen nyhet eller vadå? Nej, men huruvida liksom, folk tycker inte att man har rätt att klaga att det är jobbigt att vara influencers. Det är det som är temat egentligen. Ja, då kan vi stryka det här poddavsnittet. Sen klagar inte jag på att vara influencer, jag är dansare också. Ja, men jag skulle bara vilja gå in på det, för jag känner att jag har en del att dela med mig där. Oj. Men jag hittade dök upp ett klipp med en tjej som tog upp det här på ett väldigt bra sätt. Så jag tänker vi kan lyssna på det. Okay. Så kan vi gå in på det därifrån. Spännande. Förberett och grejer. Ja, om jag inte googlar så får jag göra någonting i alla fall. Mina googlingar kommer vara jättebra idag förresten. Ja, du har ju lovat 2 veckor idag nu. Ja. Och förra gången lovad. Okej, här har vi en tjej. Hon heter Kjell med Company. Jag vet inte varför hon heter det, men jättekul. Ja, det är lite roligt. Jag tänkte att jag inte skulle orka göra en svarsvideo på det här, men nu kommer jag göra det ändå. Men jag fick upp en tjej på min For You-page som pratade om att influencers hela tiden klagar på att deras jobb är jobbigt. Och det här kommer från en tjej som har jobbat i restaurangbranschen i 5 år. Jag har jobbat på gym, jag har jobbat på olika livsmedelsbutiker, jag har jobbat i nattklubbar, jag har jobbat fan överallt. Att vara TikTok-kreatör och även egenföretagare på sidan av är absolut det roligaste och bästa jobbet jag någonsin har haft. Och jag tycker absolut att det var mycket mer psykiskt påfrestande att till exempel jobba på Coop. Men det var mina upplevelser och mina erfarenheter. Det jag däremot inte håller med om och som jag vill prata om är kommentarer likt dessa. Eller de som tar 200-300 000 för ett sponsrat inlägg på Instagram. Helt sjukt. Det jag svarar då är, vet du hur mycket företag betalar för att finnas på busshållplatser, nere i tunnelbanorna och på tv och så vidare. Fullt rimligt att kreatörer tar mellan 50 till 300 för samma räckvidd, om inte mer. För det man måste tänka på är att om ett företag sätter upp sin reklam på en busshållplats, så efter x antal dagar så kommer majoriteten redan ha sett den här reklamen som befinner sig runt det här området vid busshållplatsen. Lägger däremot en TikTok-kreatör upp ett sponsrat inlägg så kan hela Sverige se det här inlägget och hela den här reklamen. Personen i fråga svarar, jag personligen tycker att det blir så fel när skillnaden i lön är extrem för de som hänger på affischer och de som jobbar med patienter. Här börjar då personen prata om sjukvårdspersonal, och det här är inte det vi pratar om från början, utan här jämför vi reklam och dess prissättning i olika sammanhang. Tro mig, jag står 100% bakom om att folk som jobbar inom vården eller jobbar inom polis och ska absolut ha betydligt mycket mer lön än vad de har. Men det är väldigt lätt att så fort man bara börjar diskutera kreatörer och Instagram och TikTok generellt, så ska det här kortet alltid dras. Vi pratade liksom från början om något helt annat, inte om sjukvårdspersonalens löner. Inte nog med det, så är det någon som har kommenterat, taggat Vincent och skrivit lyssna på den och sluta gråt att ditt jobb är jobbigt. Jag svarade och skrev, vad ledsen jag blev att det stod följ tillbaka på dig. Hörru, vi kan
bättre än att trycka ner folk sådär. Vincent är grymt duktig och extremt driven och kreativ. Vi unnar alla allt. Och det här tycker jag är jättetråkigt för att det är som att folk typ glömmer bort nu då i Vincents fall att han är en ung kille, han är pappa till 2 barn, han har flickvän, han har ett hus, han kämpar hårt, han har, alltså jag vet inte hur många kanaler han har. Jag personligen har TikTok och Snapchat och sen har jag mitt resebolag på sidan av, men det har liksom ingenting med kreatörssidan att göra. Och jag tycker att jag jobbar väldigt hårt och väldigt mycket, men alltså jag kan inte ens tänka mig eller föreställa mig hur mycket Vincent jobbar. Jag tycker det är jättetråkigt att se såna här kommentarer för att det är som att vi glömmer bort att vi alla är människor. Alltså vi alla är bara helt vanliga människor. Och det är väl så kul att det går bra för honom. Alltså det drabbar inte mig alls. Jag är jätteglad att han kan dra in hur mycket pengar som helst. Alltså jag känner inte ens Vincent. Jag har ingen aning om. Jag har aldrig träffat honom. Men liksom man måste kunna unna folk det här. Alltså allt, tyvärr, men det här speglar bara avundsjuka. Sen var det också någon som skrev alla influencers säger det är tufft och så vidare och så vidare. Och då kommenterar den här tjejen som har gjort videon precis här, det är det fan inte, försörjt mig på det här sedan januari i år och har absolut inget att klaga på. Då känner jag också så här, vart är vårt sisterhood, brorsan? Alltså vad händer? Jag hade tuffa dagar när jag jobbade på Coop, jag hade tuffa dagar när jag jobbade i nattklubb, jag hade tuffa dagar när jag jobbade på gym, jag hade tuffa dagar när jag jobbade med TikTok. Alltså det är fullt normalt, vi alla är människor. Och ibland är det som att man också glömmer bort typ våra fantastiska kreatörer som Therese Lindgren som har gjort enorm skillnad. Vi har Mauri som också gör enorm skillnad för också liksom mer individuella människor. Vi har Rebecca och Martin som uppmanade att adoptera hund när de gjorde det liksom. Vi har våra otroligt viktiga kreatörer så som Martin och Alva som pratar om deras ätstörningar och hur de har mått och deras psykiska ohälsa. Jag har 70 000 följare på TikTok och jag får flera DMs i veckan om folk som uppskattar mitt content och som har fått dem att må bättre hit och dit. Förstå hur mycket DMs de här mycket större kreatörerna får. Jag tycker det är bara så jäkla tråkigt och synd bara att det ska vara så här och att det ska liksom kastas på det här sättet. Tack vare TikTok så har jag börjat samla in pengar för att sen dra ner till Sri Lanka och ge till lokalbefolkningen. Det är bara att scrolla ner om du vill kolla på det. Det finns videos där jag är både i Sri Lanka och i Spanien och volontärarbete med gatuhundar. Jag vet liksom följare som aktivt har åkt ner till de här organisationerna som jag har varit på grund av att de har sett mina videos. Och på grund av att de har sett mina videos har de åkt till de här organisationerna och hjälpt de här organisationerna. TikTok är en enormt bra plattform om den används till rätt saker. Sen kan jag absolut hålla med om det här med köphetsen och allt det där. Alltså, det backar jag er 100% i. Samma sak när det kommer till lönerna, när det kommer till sjukvårdspersonalen och polisen och allt det där. Alltså, jag tycker 100% att det ska tjäna mer pengar. Och det är jag jäkligt säker på att vi alla håller med om. Jag tänkte att jag inte skulle orka göra en svarsvideo på det här, men nu kommer jag göra det. Ja. Mycket intressant att diskutera. Intressant. Cool tjej. Ja, jag tycker hon sa det på ett väldigt bra sätt. Ja, verkligen. Jag tyckte hon var skön. Ska gå in och kolla på hennes content sen. Vad heter hon sa? Shell med Company. Med Company, ja. Shout out. Ja, men intressant. Det är du som vill ta upp det här, så vad är det du... Om vi ska börja med liksom, alltså slå huvudet på spiken med det liksom headlinen på hela det här då, att folk tycker inte att influencers är befogade och klagar på att det är jobbigt att vara influencer. Mm. Så här då, jag såg någon kommentar på, om det var i den videon eller någon annan. Om det är så lätt att vara influencer, varför är inte alla det då? Mm. Om du kan tjäna så extremt mycket pengar på ett jobb som är så himla lätt, gör det då. Mm. Alltså alltså jag kan säga att sen alltså allas content ser ju helt olika ut. Alla olika nischer gör olika grejer. Men jag kan ju bara utgå från hur vårt liv och vårt jobb ser ut. Som jag kan bara tala för oss två. Mm. Och för oss att vara... Det känns fel när jag kallar mig själv influencer. Men vi är ju influencers. Det är ju bara inse. Vi är ju influencers och dansare. Ja, precis. Det är en tolkningsfråga, när är man influencer? Eller vad är en influencer? Ja, det är ju en annan... Nu är jag inte på väg in och öppna. Nej, vad vi ska titulera oss som. Att jag ser mig inte som en influencer. Fast det är ju en influencer. Ja, precis, men... Du gör ju influencer-samarbeten. Ja, men det är det minsta jag gör. Alltså, det är det... Alltså, förstår jag menar?
Fan, okej då. Vi tar den diskussionen också innan jag går in på min punkt. Det här vet jag, men vad vill du fråga? Nej men vi måste ju vara på samma bana i alla fall. Vi är ju fortfarande ditt dagliga jobb att göra content, då är det ju influencer. Jag säger inte att mitt jobb att jag är influencer, men tyst då så jag får prata. Jag säger heller inte att jag inte är influencer. Jag tycker det bara är diffust, för jag vet inte riktigt vad en influencer. Man ska influera, men jag influerar väl ingenting. Alltså jag gör content på mitt liv. Jag gör koreografier och filmar och filmar mitt liv, och ibland så gör jag något reklamsamarbete och med en produkt eller tar upp någonting. Jag vet inte. Är inte det definitionen av en influencer då? Kanske. Skulle jag säga. Ja, kanske. Sen kan man säga kreatör också, men vi säger influencer för att men det är just det, just för att bemöta som kritiken. Det är typ ett googling, vad är influera? Ja, whatever. Ja. Okej, men så vi jobbar ju som influencer och dansare. Om man ska bara hålla det till 2 saker. Kreatör. Superenkelt och tydligt. Ja. Och vårt jobb som influencers, vi kan försöka lämna frilansdansen lite utanför det här. Okay. Mm-hmm. Vårt jobb som influencers, det är ju allt annat än enkelt. Alltså verkligen allt annat än enkelt. Det är jättesvårt på många plan. Alltså dels är det sjukt tidskrävande. För det som blir i det här, vi är ju egen företagare. Vi driver ett eget bolag. Och det är så mycket kring allt det. Jag vet inte ens vart jag ska börja. Men om vi bara kollar på våran arbetsbörda så här. Okej, vad innebär vårt jobb? Vi ska producera, vi försöker få upp dels är vi aktiva på alla plattformar och några till. Jag tror vi gör allt förutom streaming. Ja. Annars gör vi pretty much allt som går att göra. Alltså plattformsmässigt. Så när livet inte är allt för stökigt och tas upp av andra jobb, när vi får till vårt schema, citattecken, då är vårt mål att få upp 6 inlägg i veckan på TikTok och Instagram. Producera en longform YouTube-video, producera ett poddavsnitt och sen uppdatera Snapchat varje dag. Gärna någonstans mellan 30 och 50 snaps. Det är liksom vårt vanliga veckoarbete. Och till det här då innefattar ju det då. Vi brukar alltid sitta på fredagar och så sitter vi och planerar hela nästa vecka. Och då planerar vi ju alltså alla videos som ska spelas in, planera poddavsnitt, planera vad vi vill göra för dansvideos, vad vi vill göra för annat content, och så sitter vi och bollar det här fram och tillbaka. Sen då sitter vi också och kollar på jobben vi har framför oss, och sitter och håller på med mailkorrespondens som det kan man ofta underskatta, det tar lång tid. För man ska oftast dividera om priser och skicka avtal fram och tillbaka och ändra punkter och och sen ska ju de här idéerna och allt som är planerat ska ju genomföras. Och sen ska man komma på alla idéer också. I vårt fall koreografera också. Koreografera och är inte dans. Koreograf är ett heltidsjobb. Ja, verkligen. Att redigera är ett heltidsjobb. Att göra regi är ett heltidsjobb. Att filma är ett heltidsjobb. Att vara egen företagare, att vara dansare. Alltså, vi är bara 2 i vårt bolag. Exakt. För då precis att producera alltså alla de här klippen. Jag tror folk underskattar hur lång tid det tar. Ja. För då vi har ju 2 olika typer av videos. Vi har ju våra dansvideos och våra vanliga videos. Jag försöker generalisera så mycket som möjligt just nu bara så att folk kan relate as much as possible. Att då är det produktion och vi filmar ju väldigt sällan med telefon. Oftast filmar vi med vår kamerarigg. Och det är den kameran som är på dig just nu här i podden. Och det är ju en stor systemkamera, och vi har monitor till och stativ och köpt till extra objektiv och grejer och allting. Så då ska det riggas upp och göras ordning, och eventuellt externt ljus om det är inomhus och allt vad det är Och sen ska vi filma det som ska filmas. Är det en dans, då innebär ju det att vi ska också synka kläder, vi ska kanske vara på en plats utomhus, så ska jag stage dig framför kameran. Vi producerar en liten minifilm varje dag. Ja, men och sen ska vi faktiskt sätta den här dansen också. Det tar ju x antal tagningar liksom.
Och sen när vi har fått till det här, då ska man hem, in med minneskortet i datorn. Sen ska det här detaljerat, det kommer ta 5 år då. Och sen ska ju det här redigeras. Ja. Så att alltså, vi brukar säga att bara producera en dansvideo, om vi tar det som exempel. Från start till finish är det ungefär en hel dag. Det är garanterat en hel dag. Alltså en hel dag. Och vi vill få till 6 inlägg i veckan, blandat med dans och lite lifestyle. Det innebär, skulle vi få ihop 6 videos, då är det 6 dagars arbete på en vecka. Och det är bara dem. Sen ska också longform, podden och våra andra dansjobb in i det också. Så det blir ungefär 12 dagar i veckan. Ja. Så våra veckor brukar ju vara upplagda att måndag, tisdag, då bunkrar vi upp content. Onsdag spelar in podd som vi gör idag. Och sen torsdag, fredag är redigera allt som jag spelat in och planera nästa vecka. Och lördag, söndag, drömmen nu var ledig lördag, söndag, men det är inte hänt än. Men får jag prata nu? Innan jag glömmer allt jag tänker på det här klippet. Först och främst det här klaga och man har jobbat som influencer. Alltså nu har vi suttit här i flera avsnitt och klagat på att vi har så mycket att göra. Lalalala. Men det handlar ju inte bara om vårt jobb, vill jag bara också säga. Det är mycket jobb, men det är också som människa. Alltså vi är ju inte mer människor. En människa, ibland har man stressigt i livet. Din mamma har varit sjuk, vi har flyttat, vi har för mycket jobb. Nej, men, det är mycket saker där till, alltså runt i livet. Vi sitter ju inte här och bara jobb. Nej, det är kanske att vi hinner med jobbet för att livet kommer ikapp också. Så att vi är stressade. Alltså, jobbar du som målare, du kan vara stressad. Alltså det spelar ingen roll vad du jobbar med. Det är ju klart du har rätt att vara stressad. Jag tycker inte det låter och klaga på det. Sen fastnar jag lite på det här. Jag fastnar på mycket som hon sa, som mycket vettiga grejer. Och först och främst vill jag bara säga att, som hon också sa, att det är ju inte att influencers tjänar mycket pengar. Problemet ligger ju inte där. Problemet ligger ju att sjukvården och de andra yrkena som hon tog upp får för lite i lön. Det är det. Sen är inte lön samma som att vi säger att de snackar om typ 250 000 för något reklaminlägg. Ja. Det är ju på faktura. Lön och faktura är inte samma sak. Absolut inte. Där ska vi bara sätta... Det kan man googla på, det är en helt avsnitt annars. Så det är inte samma sak. Det är ganska enkelt att bryta ner. Absolut, men jag har inte tid med det just nu. Jag måste gå vidare här. Förstår man inte skillnaden på lön och faktura så får man faktiskt sköta det själv. Så där är ju problemet att det är inte så sett. Sen vill jag nästa problem som jag tänkte på det här. Man drar väldigt lätt influencer. Säger man över en kant eller en kam? En kant. Kant. För jag hörde vissa säga kam. Jag bara vänta lite, vad menas? Jag blir osäker nu faktiskt. Bra googling sen. Ja. Du som inte har några kan ju få den. Då blir jag så här, okej. Influencers, det är en liten myt. Vi har ju sagt det för alla tjänar inte så där mycket pengar. Nej. Jag kan säga rakt av, vi har aldrig tagit 250 000 för ett reklaminlägg. Och aldrig. Om du har de plattformarna att du kan göra det, well, congrats, good for you. Alltså jag kan säga att det är väldigt få i Sverige som kan göra det. Så jag tycker att det är fel fakta. Det är en väldigt felaktig generalisering av influencerbranschen. Det där är helt fel. Och sen vill jag också säga då att hon var inne där på reklam och producera reklam och sånt på tunnelbanan och sånt. Exakt, vill jag bara säga där. Det är ju ingen som ifrågasätter produktionsbolag, vad de tar för att göra en reklam. Det skulle ju aldrig någon ifrågasätta, men produktionsbolag tar 5 miljoner för att göra en reklam. Det är ingen som ifrågasätter det. Ja, men de ska ju filma den, regissera den och producera. Och publicera den på en viss kanal. Ja, exakt. Peka på mig själv nu. Ja, det som man glömmer, det är inte att man har en kanal. En kanal blir ju, om vi har mycket trafik på en kanal, det är ett guldläge för någon att marknadsföra sig via den plattformen så att folk ser det. Så man betalar för en reklamplats på samma sätt som man betalar sätta upp sin affisch på en buss, reklam på radio, på tv. Och det är ingen som frågar priset på reklam på radio. Men vi säger, och jag känner många kreatörer som har mycket mer trafik än vad till exempel TV4 har på ett program. Ja. Men det är ju ingen som då ifrågasätter varför Agria djurförsäkringar, varför de betalar så mycket för att vara i TV4. Ja, men det är ju make sense. Jo, fast den här kanalen har ju mer visningar än vad den här programmet TV4 har.
Men då blir man bad guy. Japp. För att man tar det. Alltså, och det tror jag sen vill jag ganska... också bara, nästa var så här. Men bara en snabb flik där. Jag tror Okej. det är ganska... jag tror det finns en naturlig förklaring till det. Och det är för att om det är en person som tar jättemycket för sin reklamplats, då finns ett ansikte bakom den som tar så mycket betalt. Men när det är TV4 då är det bara ett stort bolag. Då bryr du inte på samma sätt. Fast kreatören har ju också ett bolag. Du vet inte hur många som är anställda i det bolaget. Du ser först och främst kreatören liksom. Absolut, men du vet inte om den har 70 anställda. Du tänker inte på kreatören som ett stort mediebolag. Jo, men typ, vi säger Mauri då som man snackar om. Han har hur många anställda som helst förmodligen. Ja, men nu tog du någon som är bland de största. Okay. Vi tar någon mer vanlig. Nej, men oftast är man ju inte själv i ett bolag. Nej. Och är man det så då, som hon snackade om vår vän Vincent. Jag vet inte hur många, om han jobbar själv, jag vet inte hur han jobbar, men han jobbar ju jättemycket. Det fattar ju vi också. Eftersom man gör så mycket content och får ihop allting. Och sen blir jag så här, har du hittat någonting, vad det nu än är, och du tycker det är lätt att leva på, som den där tjejen som snackade om att hon har varit influencer eller levt på det här sedan i januari och det var inga problem. Good for you! Alltså, grymt då! Eller om du hittat något att tjäna pengar på, det är ju ingen som Jarbo Zlatan för att han tjänar mycket pengar, alltså, eller Bianca Ingrosso. Man bara, om du tjänar så mycket pengar, men då har du hittat någonting. Det är ju skitkul för dig. Ja, verkligen. Grymt ju! Har du hittat din egna business och tjäna pengar? Alltså, är inte det målet? Nej, men det är ju fantastiskt. Vad var det mer jag skulle flika in och säga där? Jo, hon sa att det är inte så jobbigt. Nej, men här är också då... jag säger inte att... Alltså, absolut säger jag inte att influencer eller kreatör eller vad man nu kallar det är jobbigare än något annat jobb. Det säger jag absolut inte. Jag har också haft många andra jobb. Och alla jobb är jobbiga på olika sätt. Jag har aldrig haft ett jobb som inte är jobbigt. Det vill jag bara flika in med. Men som hon sa att det var inget jobb alls. Men det är ju också olika... hur man jobbar. Jag kan säga att du och jag jobbar på ett sätt och har ett visst jobb. Men våran kollega och kompis som också är kreatör har helt andra kanaler, helt annat content, helt annan arbetsbörda. Vi jobbar ju på helt olika sätt. Ja, verkligen. Jag vet influencers som knappt jobbar alls. Men tjänar massa pengar. Well, good for you then. Alltså jag är inte arg på dem. Och jag vet influencers, kreatörer som jobbar dygnet runt och tjänar 0 eller väldigt, väldigt lite pengar, men köttar ändå. Så det går inte att snacka. Det är så lätt att dra. Alltså branschen är bredare än så. Det är så mycket bredare. Alltså det vi snackar ju, det är det jag menar med influencer. Vissa är ju ett helt produktionsbolag. Verkligen. Alltså kolla bara Johanna och Marcus, våra kompisar som också är influencer. Ja, men de är ett helt produktionsbolag. De gör serier och filmer. Alltså de jobbar ju hur mycket som helst. Alltså så jag tycker det blir lite... Man kan inte bara dra det över en kant. Sådär. För det är så många olika kategorier och lager i den frågan. Men fortfarande, problemet är inte att vissa tjänar mer pengar, utan problemet är att viktiga arbeten tjänar för lite pengar. Och det menar jag ju när jag säger viktiga arbeten. Alltså, jag menar sjukvården och... Ja. Vad kallar man de arbetarna? Sjukvård, polis, samhällsnyttiga... Jag vet inte heller, men det är ju därför de ska ju så självklart, tycker jag också. Min mamma är sjuksköterska och vi har haft en diskussion i så många gånger att det är klart att de ska ha mer lön. Och jag är hade jag kunnat göra något, men I can't. Mer än rösta. Men är det något man har lärt sig genom åren, det är att världen är inte rättvis så att man blir inte ersatt ut efter arbetsbörda alla gånger. Nej. Tyvärr är det en sak som styr allt, och det är pengar i slutändan. Och där det finns ekonomiska intressen, där kommer det finnas mer pengar. Samma som om vi tar damfotbollen och herrfotbollen. Ja, det är för att det är mer ögon på herrfotbollen, då finns det mer reklamplats och därav finns det mer pengar. Vilket är skittråkigt. Sen är det ju helt skevt. Men det är så det är. Och det är jätteskevt. Och det finns jättemånga sådana saker som borde ha mer pengar. Och sjukvården är absolut en sån grej. 100%. Alltså, men världen är inte rättvis i den bemärkelsen. Nej. Och sen är jag väldigt fascinerad över de kreatörerna som tjänar mycket pengar. Alltså återigen, nu låter det som att vi
jag vet inte om folk tror att vi tjänar jättemycket på. Jag har snackat om det innan också, men vi känner alltså att vi går runt. Ja. Men de som tjänar, vi säger att för många målar upp den här bilden av att man får miljoner som kreatör eller influencer. Ja, om du nu får det då, well, great, som jag sa, good for you. Men jag är också impad om man då kan göra någon nytta, som hon sa här med Sri Lanka och grejer. Ja, skitbra. Har du möjlighet att göra något sånt? Det är ju helt fantastiskt. Det är ju en jättebra grej. Verkligen. Grymt. Men det är alltid, alltså man har lite på avundsjukan och sånt också. Ja, men det handlar om, jag tror det handlar lite om okunskap också. Man målar upp en bild av vad en influencer är. Det är därför jag sa förut, vad är en influencer? För jag tror där frågan ligger i också. Man målar upp en bild. Det är det jag är lite ute efter med att ta upp hela den här grejen. Att jag vill, att precis som du säger, jag tror 100% det handlar om okunskap. Och därför jag vill bidra med lite kunskap om hur det faktiskt ser ut. Samtidigt vill jag poängtera att jag sitter inte och säger att det är jobbigt att vara influencer och att jobba är någonting annat och jag ska ha mer pengar än någon annan för det. Fast jag sitter nog, om vi kommer överens om att kalla oss influencers, då vill jag nog definitivt säga att för oss är det jobbigt i alla fall att vara influencers. För vårt jobb är allt annat än lätt. Ja, absolut. Sen kan jag inte tala för någon annan som jag sa. Nej, men också som jag sa att influencer det är jätteolika, det är inte ett och samma yrke. Nej, det är det som är lite jätteolika. Det blir så, det är som att säga att man är säljare. Ja. På ett sätt. Du kan ju vara säljare på 1000 olika saker. Ingenjör, eftersom nu lät som att jag drog en jämförelse med ingenjör. Men jag menar mer bara att det är ju ett samlingsnamn. Vad gör du inom det? Vissa jobbar 1 dag i veckan. Vissa jobbar 7 dagar i veckan. Det beror ju på vad du gör. Alltså verkligen. Så det går inte att bara dra alla som så över en kant. Men jag kan ju säga att idag när vi jobbar med vårt eget, jag jobbar ju mer nu än vad jag gjort när jag har haft andra jobb och varit anställd. Ja, gud ja. Vi snackade om det, tror jag, i förra avsnittet när vi tog upp barnfrågan också, att vi har ju sen vi har startat vårt bolag så vi har ju fått offra saker för att vi valt att investera så mycket i vårt bolag, både i form av tid och pengar. Och vad vill jag komma med det då? Nej, men hade vi tagit en vanlig anställning så hade vi inte behövt göra de uppoffringarna. Då hade vi haft allt serverat på ett silverfat mer. Att så här, jag går till mitt jobb, sen 5:00 stämplar ut, så behöver jag inte tänka på mitt jobb mer. Och sen har jag vad jag kan göra mina vardagskvällar och kanske helger och så. Ja, men så lätt är det ju inte, absolut inte. Alltså, de jobben du har haft kanske, men... Ja, jag har haft väldigt vanliga jobb. Ja, men så är det absolut inte. Men det är också, som sagt, det är ju samma sak där, de i jobbvärlden. Och det är också, det finns ju det finns jättemånga olika scheman, olika arbetsbörda, olika, alltså allting är olika också. Blir det ju också vem som klarar vad och vad som passar en. För någon kanske ett jätteenkelt jobb du har kan det vara det jobbigaste någonsin gjort för att det passar inte den personen. Nej. Och det är samma du sa med inte alla influencers, men det passar inte alla för det är av intresse också. Men vi dansar ju. Vi är ju väldigt nischade. Så det är så här, det man glömmer bort i vårt fall, det är att vi faktiskt jobbar som professionella dansare också. Ja, när vi inte verkligen gör content. Så när med Indien och ingenting med våra plattformar eller vårt bolag gör whatsoever. Nej, verkligen inte. Det är jag som dansare. Eller du var ju filma hela helgen, jobbar 08 till 05. Det har ju ingenting med Nina och Julia som jag gör. Nej, absolut inte. Nej. Så det är ju där vårt liv, du och jag kan ju drömma om att tänk om man bara skulle göra en plattform. Herregud vad nice. Men vi har många olika jobb. Så det är det jag gick tillbaka till för att hålla det utanför, för att det har inte med diskussionen att göra. Och då när vi har vår vanliga contentvecka om allt flyter som det ska, bara med vårt content och vi lämnar vårt frilansande utanför. Vi fyller ju upp en arbetsvecka utan problem med bara content. Gud ja. Så det är det jag menar liksom. Ja, men det är väldigt intressant diskussion det här. Man skulle vilja ha olika röster i det här rummet just nu, så kan man sitta och diskutera. Det vore kul med en motpart. Ja, men det jag menar, det har varit kul olika, för det är svårt att komma på när man sitter här, olika perspektiv. Jag förstår allas perspektiv på ett sätt. Jag gör faktiskt det. Men återigen, tycker man det ena som det här som hon pratar med kommentarerna då, att hur fan kan man ta 300 000 för ett inlägg?
men det handlar ju om okunskap. Det handlar ju om reklamplats, marknadsföring, reklamplats. Det är ju en helt annan diskussion. Och det här med lönerna och sånt. Ja, men det är ju inte influencernas fel att samhället är helt knas. Att de inte får bättre löner. Och det här med lön och faktura är inte samma sak. Lala. Vi kan prata om det jättemycket. Men det är ett roligt diskussionsämne och jag förstår alla perspektiv. Hade jag inte kunnat för några år sedan så har jag nog sagt samma. Absolut. Jag vill gå in innan jag jobbar med detta så kan jag absolut ha sagt samma. Men jag känner att jag vill bara bidra folk med lite kunskap när det kommer till det här med fakturer och så. För den fastnade för mig en kommentar där att det var någon som skrev det på, jag tror det var ett kommentarsfält i TikTok eller någonting, att influencers som fakturerar mer för ett Instagram-inlägg än vad en sjuksköterska tjänar på en hel månad. Ja, men det stämmer ju inte. Nej, men det stämmer ju inte. Nej, eftersom jag får ju inte ut det i handen. Exakt. Det är ju inte min lön. Nej, men först och främst då, vi tar en summa som 50 000 då. Håll det här kort nu, för folk kan lämna nu för att det här blir huvudvärk. Nej, men jag ska hålla det superenkelt. Ja. Vi tar en summa som 50 000. Det låter ju i folks öron. Shit, du får 50 000 för ett samarbete. Det låter ju helt orimligt. Ja, och så här, de tänker att man får 50 000 i handen. Man bara, fasen vad enkelt. Gött, det hade varit det. De här 50 000 då. Först och främst, vi driver ett bolag som sagt. Bolaget har kostnader. Så dels har vi all vår teknik som jag inte ens törs säga hur mycket den kostar ihopslaget. Jag vill inte ens veta. Men vi är över 100 000 i alla fall. Alltså bara för att kunna producera vårt konto. Ja, med datorer och kameror och programvara och allting. Veta. Sen har vi ju revisor som hjälper oss med bokföring och allting. De tar en slant varje månad. Och sen återinvesterar vi mycket av pengarna i det content vi gör. Jättemycket. Om det så är kläder till en dansvideo, transportfotos någonstans, om det är saker till en YouTube-video där vi ska testa saker. Allt vad det kan vara. Eller får inte nämna USA-resan. Ja. Så vi återinvesterar mycket av pengarna i våra projekt. Sen när vi har tagit bort de delarna, då har vi kvar det som vi kan börja ta ut i lön. Men dock innan vi kan omvandla det till lön, grovt sett med skatter och arbetsgivaravgifter och sånt som man normalt inte behöver tänka på som anställd, så kan man säga att innan jag får ut det som lön, då åker ungefär hälften bort. Och då är vi 2 stycken. Så då kan ni tänka hur mycket lön blev det över till oss 2 när vi har räknat bort allt som jag nämnde nu. Och då säger vi kanske att men ni kan dra in, kanske någon tänker, ni kan ju dra in hur många sådana här samarbeten i månaden som helst, så er månadslön blir fortfarande större med lite jobb. Jo, men det beror ju på hur omfattande samarbetet är. Samarbetet kan ju ta en vecka. Det blir 2 personer, så det är 2 heltidsjobb en vecka. Och ibland är det exklusivitet, så jag får inte samarbeta med liknande partners under en viss tid. Så det är liksom det jag får den månaden. Då, vad blir det över? 5 000? Nej, men förstår jag menar. Nej, men nu, bara så att man förstår hur man räknar. Man kan inte jämföra lön och faktura. Nej, och sen är det också väldigt olika månader. Typ nu november, december, det är alltid jättemycket jobb och hets varje år. Men vi vet också att januari, februari, då är det så här, det är dött. Ja, precis. Då kanske inte finns någon jobb. Så då måste vi hushålla med pengarna. Så att, och som dansare, det är ju känt att dansare tjänar inte jättemycket pengar liksom. Det är svårt. Så bara för att man gör ett jobb, på 50 000 så kan du inte gå och leva loppan sen. Nej. Sen finns det absolut sådana, alltså de influencerna som det går jättebra för som gör det, och det är ju som sagt good for them. Men man kan inte dra alla influencers över en. Ja, nej, det finns ju säkert de som gör allt med sin telefon utan någon vidare redigering och allting. Ja, det är det jag menar. Det finns olika typer av, man jobbar på olika sätt, man producerar olika saker, vissa tar olika saker lång tid. Men så tycker jag inte, vi är heller inte här för att jämföra arbetsbörda riktigt. Nej, det är det jag vill verkligen vara noga med, att jag gör inte det här. Jag säger som du sa, har någon så här kommit på ett koncept som funkar? Fan, grymt jobbat. Någon sitter hemma och viker pappersplan och tjänar 100 000 i månaden på det. Well, det är ju asgrymt. Alltså. För någonstans här kommer ju då in att man ska ju belönas för sin kreativitet också. Ja. Och då har vi ett yppligt exempel. Här har vi en snubbe som har tagit sin kreativitet till max. Men om jag ska bara döma lite utifrån,
Så från början i alla fall så kan inte hans jobb ha varit asjobbigt. Men hans videos är klockrena. Och då snackar vi om Khaby Lame. Ja, just det. Och han har tjänat sina kosingar, kan jag ju säga. Ja, då är nästa fråga. Tycker man det är fel då? Jag tycker så här. Fan vad snyggt av dig. Ja, jag tycker också det. Alltså Grymt. genialiskt. Coolt. Kör på. Ja, cool grej. Ja. Grymt. Eller ska man välja att se negativt och vara arg på honom för att han har gjort det så enkelt, tjänat pengar på så enkla saker? Ja, men han hittade något unikt som var personligt för honom. Folk diggar det. Det är det jag menar, det Kör handlar ju hårt. om hur man väljer att se på det. Men då kan vi ju ta... Och sen om jag fattar att det kan sticka i ögonen när man tycker själv att deras jobb är enkelt. Eller verkar enkelt. Och det kan sticka i ögonen när någon klagar hur jobbigt det är och hur dåligt det är. Jag fattar att det är, men då handlar det om att man tolkar allting fel. Ja, och vi... jag skulle säga att... Beroende på såklart. Som sagt, influencerbranschen är bred, men om vi tar oss två, jag skulle säga att vi och många andra, vi är ändå inom branschen av underhållning. Vi försöker ju underhålla vår publik. Ja. Och då vill jag bara slänga in lite artister på ett hörn också. Man håller inte på att dividera hur mycket tid de har lagt ner på sina låtar eller inte, och hur mycket de tjänar i samband med det. Nej. Det är ju mer så här, uppskattar du deras musik så kommer du lyssna på det. Sen kanske det tog ett halvår att skriva den låten, eller så var det en sån här session som tog 2 timmar och låten var klar. Exakt. Who cares? Who cares? Det är slutprodukten. Också Så intressant att man bara skulle jämföra det med... så här, alltså att uppskatta kreativiteten. Också om man skulle jämföra det med dans. Ja, en dansvideo ni nu gjorde. Grymt, haha, kul. Bort. Nästa. Ja. Man bara, vi kanske jobbar med den i en månad. Verkligen. You don't know. Alltså, om vi gör en dans på 3 minuter, det är väldigt, väldigt många steg man kan få in på 3 minuter. 3 minuters koreografi, det tar lång tid. Men det är bara intressant hur... Nej, men det är ju musik, det är konstigt. Men göra en dans, eller göra en video, eller göra en film, eller göra en kreativ... jag tror nu... slänger ut namn, nu ska jag sluta prata med större. Sebastian Tadros. Han har ju lagt ut senaste massa skitgrymma videos när han sjunger och rappar och gör låttexter. Nice. Ja, reklamvideos när han sjunger och rappar. Hur lång tid tror ni inte det tog att göra? Det var det enda jag såg. Jag bara, jäklar vad mycket tid han lagt ner på detta. Alltså, applaus. Alltså, genialiskt. Sen om vi ska shoutouta kreatörer, tycker hon, kan inte hennes namn nu, men hon, vad ska man kalla henne? Hon är lite av en filmskapare. Hon som gör de här sjuka matvideosna med alla galna transitions. Vet hur lång ni tid hur tror mycket du det tar? tid som ligger bakom det där? Och som du sa då, så här, jo men vadå, det är ju bara att göra videos, viktigt arbete, sjukvården. Ja, men det är inte där problemet ligger. Sjukvården, absolut, räddar liv. Det är inte diskussionen. Nej, det är inte det som är diskussionen. Absolut, sjukvården räddar liv, de har sjuk stress, sjuk arbetsbörda, absolut underbetalda. Men här har vi en tjej som lägger ner sin kreativitet på en egen business, filmar, skapar, regisserar eget content och tjänar pengar på det. Och hon har hittat något eget. Och hon hittar någonting eget och lägger ner otroligt mycket tid på det. Förtjänar inte hon då att få betalt för sin kreativitet? 2, hon får absolut känna att hon är less och överarbetad och hon har sociala kanaler. Hon kanske säger upp sina sociala kanaler. Har inte hon rätt att göra det då på hennes egna kanaler, till hennes egna bolag, till hennes egna idé? Exakt. Typ jag har i min podd och sitter och säger att jag är trött och lalala. Nu är jag igång för att nu är jag pigg igen. nu är jag klar. Har inte jag rätt att sitta och säga det när podden handlar om mig? Jo, tycker jag. Eller ska jag sitta här och hålla fasaden uppe och säga allt är jättebra, livet leker och hur mycket tid som helst och fjärilar på min balkong? Man är väl öppen och transparent. Och jag säger fortfarande inte att mitt jobb är något annat. Men om någon påstår att vi inte jobbar hårt, alltså, då har ni ingen aning. Nej, verkligen inte. Och vi lägger ner väldigt mycket hjärta och själ också. Det är inte bara att vi sitter och jobbar hårt. Det är mycket hjärta och själ och kreativitet som går i det vi gör. För att vi älskar det. Vi sitter inte där och klagar för att vi tycker det är jobbigt och tråkigt. Jag har haft jobb som är fruktansvärda. Som jag ville bara gråta över varje dag. Dels för stress och för att jag mådde psykiskt dåligt där. Det här jobbet älskar jag. Och nu har vi inte ens pratat om
alla psykiska påfrestningar vissa influencers har också. Det vill jag bara få in lite snabbt innan vi lämnar det här ämnet. Och nu kan jag inte återigen tala för andra som du sa, nu gjorde en generalisering. Jag vill snacka om psykisk påfrestning, så kan jag inte ens säga ordet. Psykiska påfrestningar som vissa kanske får mycket hat. Vi får uppleva i och med influencer-jobbet. Och vi är väldigt förskonade från hat. Så det är jag väldigt tacksam för. Men jag skulle säga dels den konstanta pressen och behöva leverera. Lite som du var inne på med dansvideorna. Det blir en prestationsångest. Presterar du inte får du ingen inkomst. Nej, men också att man lägger så mycket tid på typ en dansvideo. Producerar den, postar, känner sig skitnöjd. Någon kollar. Sen scrollar de bort. Och så var det ingen mer med den dansvideon. Och så är den bortglömd. Det var över på 30 sekunder. Och så ska jag langa några sådana i veckan liksom. Och precis som du säger också att tyvärr blir ju ens jobb extremt sifferbaserat. Sen har jag blivit mycket bättre på att hantera det här med siffror genom åren. Det finns ju andra jobb som är det också. Sen kan jag inte ljuga, jag sitter och kollar siffror dagligen. Sen handlar det om hur jag hanterar dem. Precis, för man måste ju ändå kolla lite vad som var guidelines också. Ja. Och sen också alltså upp och ner. Vissa dagar känner man sig odödlig och tycker att man är på helt rätt spår och det vi gör, vi verkligen hittat vår grej där, ska vi köra på. Och vissa dagar ifrågasätter man allt. Man bara, vad är det vi håller på med egentligen? Ja. Alltså, jag har till och med drabbats av tanken att jag har velat lägga av med det jag gör för att jag tror att andra ifrågasätter det vi gör. Jag tror att kanske lyssnare nu, vissa kanske inte är upprörda över det vi säger och arga för att de bara, ni gör så enkelt och dansar är så enkelt och lalala och klagar inte, jag har alltså, då skulle jag vilja uppmuntra att är det någon som känner så kommentera gärna så kan vi diskutera och ta det vidare. För jag diskuterar jättegärna. Ja, jag är jätteöppen. Jag säger verkligen att jag förstår allas perspektiv i det här samtalet. Därför är det väldigt intressant att diskutera. Så är det någon som håller med eller tycker annorlunda så kommentera jättegärna. Det vore superintressant att läsa. Eller bara ha någon annan input också. Som inte vi har tänkt på här också. Nej men psykiskt hur det är. Det var något mer jag skulle säga också. Men sen också, vi snackade om det igår senast, att jag är så glad att vi har varandra. Men även om vi har varandra, det kan bli allt ensamt till och från. Ja, men som jag sa igår, vi är varandra 24/7, men jag kan också känna mig jätteensam. Ja, verkligen. Men det är ju för att vi har ju inte kollegor på det sättet. Nej, det är ju ingenting mot dig, alltså mot dig, utan det är ju liksom att man är ensam. Ja, man bara känner sig ensam liksom. Man sitter där och det här skulle vi kunna prata om jättelänge. Ja, men jag känner att jag har fått ut det jag vill för nu. Ja, men återigen, jag har det bästa jobbet jag har någonsin haft och jag är jätteglad och jag är jättetacksam för varje dag för att göra detta. Jag kan ibland bli, när jag tänker katastroftankar, tänker att jag måste jobba med någonting annat som jag inte vill. Och då mår jag skitdåligt. Och ibland som jag sa, att jag till och med tänkt tanken att jag borde skaffa ett, inom citattecken, vanligt jobb för att bli accepterad av andra, för att slippa sådana här diskussioner, för att man är så trött på att förklara vad man gör eller förklara sig själv. Men sen blir jag så här, och sen vissa dagar är det så här, vet du vad, säg vad ni vill, tyck vad ni vill, jag kommer köra på. Om jag så tjänar 0 kronor eller miljoner, I don't care, jag kommer köra på. Men jag är fortfarande väldigt glad oavsett, alltså vi kan prata om andra jobb man har haft i ett annat avsnitt, men alltså man har varit på skitjobb. Det är dags att lägga locket på och gå över till din favoritdel. Ja, men jag är rädd att jag kommer bli besviken. Jag tror att du har svikit oss alla, Nino. Låt oss se. Rulla låten så kan vi fundera på det så länge. Ja du Nino, har du svikit oss för en andra gång? Du har lovat att steppa upp. Du har dubbellovat. Jag tror fan det är tredje till och med. Är det tredje? Ja, det är det. Livrädd nu när jag ska trycka här på sökfältet. Det här konceptet är ju det är ju bara mitt egna. Det får bli Julias googling. Jag får typ ändra hela låten och videon och allting till Julias googling. Julias googling. Ja, det ser så ut även alltså, denna veckan faktiskt.
Alltså, det är under all kritik att du har en grej fixa varje vecka. För ditt jobb är så himla enkelt. Du jobbar ingenting. Nej, jag vet. Och du tjänar alldeles för mycket pengar för att jobba ingenting. Vet du hur mycket folk jobbar och det enda jobbet du har, you got one job och du gör det inte. Nej, men skämt åsido, tänker inte du på saker någon gång att du vill googla saker? Nej, men... Är det bara jag? Nej, jag googlar inte. Eller jag har inte så mycket funderingar som du har. För du funderar på, du fastnar på saker och så måste du veta det. Men jag har ju sagt till alla där hemma, gå in på den Google och se vad ni ska googla på. Jag lovar att det finns alltid någonting som kan skapa en diskussion. Det är inte bara skruv 250 Bauhaus senaste DJI. Det finns mer där ute. Det är det som intresserar mig. Nej, alltså. Till skillnad från dig då. Du fick ju en. Dra alla över en kant eller en kam. Vad är det korrekta? För jag har hört bägge. Du får den av mig. För att jag genuint vill veta svaret. Eller ska vi tar det för att det ska vara aktuellt i temat. Jag skriver, vad är en influencer? Alltså, fusk. En influencer är en person som influerar. Kommer stå man bara, men vad betyder det? Direkt när jag läste det här, jag bara, det här låter som någon som är utbildad. Det här är inte vi. Så här står det. Det verkar, jag tror det är Wikipedia som är källa. Ja, men där är det. Influerare, även influencer, är i reklam- och mediasammanhang ett samlingsnamn för opinionsbildare och andra personer som uttalar sig i sociala medier och andra kanaler för att påverka attityder och handlingar hos läsare och följare med samma intressen. Där kom punkt. Och herregud, vem har skrivit den här texten? Det står ingenting om dans. Influerare är även bloggare inom mode, hälsa och livsstil som får betalt för att visa fram eller omtala vissa produkter eller varumärken på ett personligt och positivt sätt och därigenom påverka konsumenterna. Men dans då? Dansare som promotar låtar? Nej. Ja, de hade ju inte fel, men... Nej, de har ju inte fel. De hade inte rätt heller. Okej. Vad har du googlat på då? Dovhjortar? Nej, det har gjort någon en gång. Du får typ göra om det här formatet till att jag kommenterar dina googlingar. Just det. Varför rinner näsan när det är kallt ute? Okej, där då. I couldn't care less. Men jag tycker det är skitjobbigt att nu när det är vinter så fort går ut och sen när det kommer in, alltså det rinner och man står och så har du smink på dig. Men nej, det försvinner från näsan. Så att man är så Rudolf från Röda Mulen och så har man foundation resten. Man bara, varför har jag en röd näsa och ett streck här? Ja, just det, jag har gått så här. Du kommer fortfarande ha kvar det problemet om att ha vetskapen om varför det är så. Det kommer inte ändra någonting. Det kommer inte lösa problemet. Så varför känner du att du måste veta det? Jag vill bara veta varför. För man är ju inte förkyld. Men varför? Vad är det som gör att näsan börjar rinna när den möter kyla? Ja, kom igen då, utbilda oss. Det kallas gubbsnuva. Med lite så här roligare ord då. Det finns säkert något latin för det också. Och det har inte med kön eller ålder att göra alls. Kall luft kan utlösa en plötslig produktion av vätska och slem i nässlemhinnan. Så det blir utan att man drabbas av en infektion. Så det är inte att man har en infektion eller att man är förkyld, utan slemhinnorna får en reaktion av kylan. Och det är bara intressant varför den får det. Eftersom vi bor också i Norden liksom, vid kyla. Varför blir det som att kropparna reagerar som att det är vad fan sker? Liksom. Man bara, det är skitnaturligt för oss. Och det kan också hända av vissa andra anledningar, typ att man alkohol. Och det har ju faktiskt sett att folk blir snoriga av alkohol. Och det är samma, det kan producera... Jag har aldrig tänkt på. Men när du ser någon som är jättefull, det kan absolut vara lite... Jaha, då måste man vara riktigt full, ja. Jo, men det kan faktiskt påverka slemhinnan också, står det. Ja. Ja, jag ville bara veta. Varför rinner det egentligen? Ja, men det var allt för dagens avsnitt. Så bli influencer, tror ni. Ja, hoppas man inte blir misstolkad på det här avsnittet. Liksom att folk... Ja, vi hoppas att man inte misstolkar mig. Oss. Ja. Livet. Ha det gött, hej! Nästa! Ja, okej då. Vi säger så. Ha det bra, ni glömmer inte att ni är bra som ni är.